Alla är välkomna på detta spel. Ja, alla är välkomna. Jag hade bara tänkt göra lite reklam för det här spelet. Det heter Idle Mining Tycoon. Det börjar med att du har en kolgruva. Och sen så kan du få diamantgruvar och bingruvar och massor av coola saker. Ja, och sen så kan du bygga ut nya schakt. Varje person eller vad man ska säga har en egen supersak. Ja, sen kommer du vidare här i spelet. Jag är på rubingruva, nästa diamantgruva. Och här finns blomgruva. De byter ibland. Här är någon piratsak som jag verkligen inte förstår. Ja, titta här, den där är snabbare. Ja, så går det till och sen så kommer man vidare och man har riktigt tur kommer man till den här och innan jorden har gått under. Just det. Sen så kan man gräva i kristallgrottor för att få superhjältar. De är jättebra. Till exempel den här gör så jag får typ 100 AH. Den där gör typ så jag kan få 50 AH och då tjänar jag jättemycket pengar. Det kan ta det var 15 minut. Ja, helt enkelt. Så kan man få priser. Forska. Här kan man forska. Okej. Okay. Här skulle jag vilja så jag får mer i min vad heter det? Rubingruva. Så här, okej. Okay. Åh, vad dyrt. Nej, jag fick bara 7. Om då uppgraderar jag min guldgruva. Det behövs bara 7 till. Så där. Uppgradera. Tjänar mer på min guldgruva. Ja. Jag har tjänat lite. Med hela skatten. Så håller man på så här. Och kan komma jättelångt. Hur långt som helst. Typ. Ja, men i alla fall jättelångt. Nu har jag visat här spelet.